Okej, jag gjorde precis en nysning som jag inte vet. Om det var en nysning eller inte, för det var precis mitt emellan, så jag vet inte om jag ska lista det eller inte. Det var liksom som att jag nös, men det kom liksom inte ut. Så jag har ett jätteproblem just nu. Alltså gud. Oh, det där var en i alla fall. Okej, som inte annat så har jag nysit 10 gånger just nu. Oh, jag är typ trött nu på grund av det här. Det här var min tisdag. Jag kommer nog inte lista den för det var ingen nys. Fan att inte den på film så hade du kunnat avgöra. Men det var nog ingen nys. Nej, det var ingen nys. Men alldeles strax kommer en till. Du ska inte behöva se det här också. Glad tisdag.